Hej igen, Rickard Tinell här. Vi sågs ju sist när vi pratade lite diagonalåkning. Idag ska vi ta oss an stakåkningen. Och då är det framförallt den här stakåkningen som gäller. Det är lite flackare terräng och man kanske till och med kommer upp i lite högre fart. Och fokus, ja, det ska vi lägga på lite mer positioner och hitta starka vinklar i det här när stavarna ska gå i backen. När vi pratar positioner i stakningen så är det några saker vi ska tänka på. Framförallt hur vi står på skidorna. En sak är att försöka komma fram lite med knäna så vi kommer fram lite över tårna och att överkroppen får ungefär samma lutning som underbenen. Det vill säga att vi hamnar i en liten framåtdrivande position och i det här läget där stavarna då ska ta emot oss när jag gör den här stavisättningen. Den andra delen är att vi har en stark armbågsvinkel, det vill säga egentligen avståndet från staven till armbågen. Att vi kommer fram med armbågarna i det här läget. Sen är det också då att få med magen och det är väl det här som kan vara det lilla kruxiga i stakningen. Att kunna tajma magen, att aktivera magen just när stavarna går i backen. Och det är det här vi ska titta lite närmare på. Vi ska köra en övning som kanske kan illustrera det här lite hur vi kan skapa kraft med stavarna på olika sätt. Gör nu så här att ni tvingar er själv att göra stavisättningen bakom fötterna, även när det går väldigt lätt och svagt utför. Stavarna ska i alltså bakom fötterna när vi stakar. Titta på det här då. Då har vi gjort den där övningen. Nu vänder vi på det och så ska vi tvinga oss själva att stavarna ska i framför fötterna. Vi försöker kanske få i dem ett par decimeter framför fötterna här. Och tänk på att vinkla staven i handleden så att vi försöker få den relativt rakt ner i backen. Men framför fötterna och tårna. Kolla här. Då så har vi kört de här två övningarna där ni förhoppningsvis har fått lite känsla på skillnaden vart vi sätter stavarna och hur vi kan skapa kraften. Nästa steg, ja, det är ju nu att få till det här med armbågsvinkeln. Nu ska vi verkligen lägga fokus på att få fram armbågsvinkeln i det här läget och få en stark armbågsvinkel här. Sen ska vi också få till det här med magen, att kunna rotera bäckenet, att aktivera magen. Vi ska ha känslan av att vi suger in i naveln lite grann så att vi kan rotera upp bäckenet och aktivera de muskler som stabiliserar bäckenet precis när vi sätter ner stavarna i backen. Och här kan det vara bra också för att få bort den här stressade rörelsen, att tänka en liten mikropaus i rörelsen precis när vi kommer fram med stavarna här och innan de ska ner i backen, och det är just då vi ska aktivera magen. Så stark armbågsvinkel, mikropaus, mage och så lägger vi på kraften. Så här då skulle det kunna se ut då. Då har vi gått igenom stakningen lite grann och testa på det där och få se hur ni upplever det själv. Med positioner, stavisättning, armbågsvinkel, hitta magen och hela det kittet. Som lite avslutning på det här då, så jag tänkte att ni ska få med er en liten styrkeövning. Dels för att jobba med stark armbågsvinkel men också jobba med kåren och lära er aktivera den lite grann. Och det är
enhandsstakning som jag kallar det. Och det är så enkelt att ta den ena staven, sätt den under armen i det här läget. Sen tar vi och stakar oss framåt med den andra armen. Och då behöver vi hitta den här starka armbågsvinkeln här. Och sen är det fokus på kåren. Det vill säga vi ska försöka att hålla den så stabilt det bara går. När vi lägger kraft på staven i det här läget och ska staka oss framåt. Ta och titta lite på det här då. På den här första vändan jag kör nu så kommer jag försöka illustrera hur det blir om vi inte aktiverar magen. Det vill säga hur det blir när vi börjar rotera med den. Och den andra vändan då kommer jag att hålla i och aktivera magen i genom stavtaget på den här enhandsstakningen. Kolla här. Då så har vi tagit oss igenom den här videon och nu vill jag önska er ett riktigt lycka till här i vinter. Och så ska vi nog se till att det kommer att gå riktigt bra i de här flackare delarna också. Nu har vi diagonalåkningen med oss och vi har nu också stakåkningen. Så lycka till! Hej då!